kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Kör vi! Höger 4 öppnar halv lång och nyper 3, 50. Öppen vänster 1 öppnar 100. Höger 4 plus över krön till vänster 3. Höger 4 sten inner 80. Vänster 2 50. Höger 3 plus kings 60. Sen höger 2 minus. Vänster 5 minus 150. Vänster 5 minus här 150. Här uppe, varning, sen vänster 3 minus, nyper över krön, lucka i höger 2 plus. Varning, sten inner 30. Vänster 4, höger 6, 40. Höger 4 minus, vänster 3, snett lyft här. Till höger 2 plus över krön, öppnar 40. Vänster 2 plus, 60. Kort, vänster 4 minus. Kort, höger 4, 30. Höger 2 plus, trångt. Vänster 2 minus, sten ytter 60. Vänster 4 minus, till höger 4 minus. Vänster 5, till höger 3 plus, över krön 30. Vänster 5, lång, nyper 4 plus, över krön. Till höger 4 minus, nyper 40. Höger 4 minus, nyper 40 här. Vänster 4, 30. Höger 3 plus, öppnar över lyft, håll in. Till vänster 5, 40. Varning, höger 3 plus, trångt. Sen snett lyft i vänster 2 plus, sten inner. Höger 3 minus efter här. Till vänster 4 plus, 30. Vänster 5, 60. Höger 5, halv lång, nyper sen 3. Till vänster 5 minus, över litet krön. Kings 80. Höger 3 minus här, 40. Varning, vänster 4 minus, sten inner, nyper 2 minus över krön, ravin ytter, nyper 2 här bakom. Kort, höger 3 minus över krön, sten inner, vänster 4, 60. Vänster 2 plus här, vänster 2 plus, till höger 2 plus, öppnar halv lång, över krön, nyper 3, över krön, 30. Höger 5 minus, över lyft förbi vägskäl, 80, höger 3 minus, dåligt, till lyft i vänster 5. Höger 5, 30, vänster 5, över krön 50, höger 2 plus här, lång 250. Oh, här bra. Vänster 4 minus 80 här framme. Vänster 4 plus över litet krön 150. Här, vänster 4 plus över litet krön 150. Höger 4 minus över litet krön 150. Höger 5 minus 40. Höger 4 plus 180. Vänster 4 150. Vänster 1 i vägskäl smalt. Vänster 4 först 150. Sen har vi vänster 1 i vägskäl framme smalt 40. Så går det fort efteråt sen. Vänster 4 plus 40. Vänster 5 minus 40. Höger 4 plus 180. Vänster 5 80. Litet krön 250. Vänster 5 över litet krön framme 100. Höger 5 minus 200. Höger 5 minus här 200. Ge på. Höger 4 minus här framme 100. Vad sa du? Ge på. Höger 4 minus. Ja, det har vi här. Vänster 5 minus 250 här. Höger 4 plus, sen över litet krön 100. Vänster 5 till vänster 4, sten inner 50. Höger 5 minus, sten inner 100. Vänster 4 plus över krön här framme, nyper 3 plus 80. Höger 4 plus 120. Höger 4 plus, nyper något 50. Vänster 5 120.
Pass upp, vänster 2 sten inner. Vänster 5 här, 120. Pass upp här framme, vänster 2 sten inner, 180. Litet krön, höger 4 minus, sten inner, lång. Pass upp, nyper 3, sten inner. Omgående vänster 2 över krön, sten inner. Nu är det här. Nyper till höger här. Sen har vi vänster 2 över krön, sten inner. 80, höger 4. Till vänster 5 minus över krön, 50. Vänster 4. Höger 4 plus här över krön, nyper något. 80, vänster 5 över krön, i höger 5 minus till vänster 5 minus 30, höger 2 här minus, sten inner, vänster 4 plus, 60 över litet krön, vänster 3 plus 60, höger 5 plus, höger 5 plus, vänster 4 över krön, nyper minus 40, höger 2 plus här nere, nyper till vänster 3, till litet krön, omgående vänster 4, 120, vänster 5 minus 60, höger 5 50, vänster 3 plus, öppnar halvlång, nyper något, omgående hårnål höger i vägskäl 50, hårnål höger här, vänster 4 plus 50, höger 2 minus, till vänster 5, till höger 5, upp i krön 50, håll höger över krön 30, lyft till vänster 4 plus 30, höger 3 plus, sten inner upp, till krön till vänster 4, halvlång, öppnar över krön till höger 4 minus, till höger 3, nyper ner till vänster 2 plus smalt, höger 3 här, vänster 2 plus sen. Vänster 4 minus till höger 4, halvlång till pass upp, vänster 5 över krön ner, nyper öppen 1 i vägskäl. Vänster 5 ner, nyper öppen 1 i vägskäl här. Oj. Ja. Den har vi, in med. Ja. Fan. Höger 5, 80. Det är lugnt, vi kommer in lite igen, vi kommer in lite igen. Vänster 3 minus, nyper 2 över krön. Smalt till hårnål höger plus. Till hårnål höger plus här. Till vänster 4 plus, 100. Höger 5, halvlång över krön. Nyper något, 80. Nyper något här över. Ah, headset.